idag så har vi ett litet mindre klipp på kanalen. Och jag tänkte att vi skulle ta och gå igenom hur man lackar lister. Jag har ju lite lister på 740 som jag vill ska vara svarta istället för ja, den här jättedåliga kromet som är på de här. Hade kromet varit perfekt på bilen så hade jag kanske behållit det. Men jag är inget jättefan av krom på 740 just. Det krom ska helst sitta på stora amerikanska bilar tycker jag då. Och i och med att vi ska gå för en lite mer ja, sportig version kan man väl säga. Om man nu vågar säga så med 740 så tänkte jag att vi kör de här svarta istället. Och några av er kanske undrar hur fick jag bort gummit från de här? Det är inte så svårt egentligen. Om man säger den invändiga skraplisten, den glider bara rätt ut, den är inte klämd på något sätt. Och det gäller alla listerna här. Sen har du den utvändiga, den är klämd. Så då får man böja upp listen först på två ställen. Det är längst ut på båda sidor. Böjer upp dem lite grann och sen skjuter du bara ut listen. På de bakre, de här små, där sitter de faktiskt limmade. Så då får du bryta loss limningen som sitter där, men det är inte speciellt komplicerat. Och så får man helt enkelt bara limma tillbaka den. Längst bak på C-stolparna så har vi de här två dekorationslisterna, precis vid skarven där. Och de här går inte att plocka isär utan de är ju som de är. Så vi får lacka dem hela helt enkelt. Sen har vi lite små trim runt dörrarna. Och de här sitter ju på sista rutan. Du har två framför och så har du två bakom. På dem så sitter det även dekorationslister. Men de har vi också plockat av för att man vill inte ha list på list när man ska lacka liksom. Utan man får ju plocka isär allting. De här sitter inte speciellt svårt. Utan de sitter ju bara på här. Nu är det här fel till den, men ja, skitsamma, du förstår principen. Utan man får bara böja loss de här sakta och försiktigt från insidan. Och till slut så kommer de loss. Nu släpper vi det. Nu tycker jag vi tar och gör rent de här listerna och preppar dem lite för lackering. Vi ska ta och slipa lite, tvätta lite. Nu ska vi se om vi kan få dem svarta. Där. Jag har tvättat av alla delarna. Jag passar även på att tvätta av listerna här borta. Som vi sen ska sätta i. Så de är redan fina. Jag har satt på lite värme här också så att de ska vara torka lite fortare. Jag vill ogärna använda tryckluft för att torka nu för tiden. För att jag har märkt det att förmodligen kommer det väl in silikon i kompressorn på något jädra vänster. Fråga mig inte hur, men det har faktiskt hänt mig flera gånger nu att jag har gått för att torka med tryckluft. Och sen när jag ska lacka så får jag massa problem. Och sen när jag undvikit att använda kompressorn så har det gått mycket bättre. Så nu för tiden så rör jag aldrig kompressorn utan jag lufttorkar istället med fläkten här. Det är ett litet tips om ni har det problemet att ni konstant får såna här silikonbubblor och skit i lacken när ni håller på att lacka. Liksom. Jag provar det för det kan vara någonting att jag har sugits in i tanken vid något tillfälle. Att jag har kommit in. Nu rekondar jag ju mycket bilar och så att det kan ju komma till någon däckspray eller vad som helst. Men det här är liksom den säkra för det osäkra här nu. Sen stod jag och tittade på en list här. Och jag vet inte om det syns så är jag jädra tydligt i kameran. Men kvaliteten på den här listen är väldigt dålig. Det är svårt att tänka sig att den ens är Volvo original. Eller så är det för att det är en GL, att det är så lite extra dålig kvalitet på de listerna. Men det är väldigt dålig finish på grejerna här. Men det är bekymmer slipper vi snart. Och det här är det vi ska använda för att slipa med. Det är en slipduk från verktygsborden i storlek 1500. Så den ska jag ta och koppla upp i en lite finare bit här och ja, kör över alla lister så ser vi var vi hamnar någonstans. Sen kanske vi får slipa lite mer på vissa ställen. Det är ju lite porigt och så vi får se. Men vi börjar med den här i alla fall så ser vi vad det tar vägen.
Jag har vänkt upp grejerna bakom mig här. Och de är slipade, tvättade. Jag har dratt av dem med cellulosaförtunning. Det sista jag ska göra innan jag lägger på färg är silikonborttagare på burk från Hagmans. Så jag kommer bara spruta på det, sen torka av det. Sen kör vi på med grundlack. Och det är de här fyra grejerna vi kommer använda idag. Vi kommer börja med silikonborttagningen. Få bort silikonrester som kan störa resten av lackeringsprocessen här. Efter det så går vi på med grundfärgen. Jag lägger på ett lager med det. Sen tar vi svart blank basfärg. Båda de här två är enkomponentade. Och sen när vi är klara med det svarta så kör vi på en tvåkomponents klarlack på det. Jag vet inte om jag kör ett eller två lager. Vi får se. Det beror lite på. Jag vill inte ha på för mycket färg heller, för då kanske jag inte får tillbaka listorna ordentligt. Men så här kommer det se ut i alla fall. Så vi kör på med det. Det var allt jag hade för idag. Jag vet att det blev väldigt, väldigt kortfattat, men vi fick i alla fall lite listerlackare. Och ja, jag har väl inte så mycket mer att säga om det, utan vi ses i nästa klipp. Ha det gött, hej!